Nu ska vi koppla upp oss mot nyhetsservern. Då väljer jag Netscape News. Och här har vi då den server som jag har valt. Och här finns det en del options som ni ser. Och vi ska visa alla nyhetsgrupper. Nu är det så att den här servern inte har så många. Ni kommer att märka när ni kopplar upp er mot er leverantörsserver att den har betydligt fler. Men den här är bra att visa på. Och det första du ser här är en lista med de prenumererade grupperna som du kommer att ha så småningom. Nu finns ju inte det så många. Och här kan vi då titta hur grupplistan ser ut. Jag kan också flytta på fönstren här så att de blir större och mindre. Det gäller samma sak här. Nu vill jag ju se gruppnamnen ordentligt. Och så vill jag kunna se även om vi tar Best of Internet här. Då hämtar den de artiklarna och lägger dem i det här fönstret. Då ser det ut så här.